Hej, mitt namn är Ludvig Malmqvist. Jag kandiderar till studiesocialt ansvarig i Växjö. Jag kandiderar då jag har mycket idéer och visioner för hur studentlivet och universitetet ska utvecklas. Min ena vision är att alla ska känna sig trygga när de går på campus. Tyvärr är det alldeles för många som känner sig otrygga när de går runt på campus. Jag tror att om man fortsätter att öka samarbetet mellan Linnékåren, polisen och studentföreningarna så kan man hitta metoder och verktyg för att tryggheten ska öka. En annan vision jag har är att det tillsätts mer resurser till studenthälsan. Det finns alldeles för många studenter som är osäkra och mår dåligt. Och det är tufft att vara student. Därför är det viktigt att det finns fler kuratorer på plats. Och att det finns fler resurser till studenthälsan. Så att alla känner att de kan få den hjälp som de behöver. Jag har varit ordförande i en utbildningsförening. Jag har suttit i en nationsstyrelse. Och jag har även suttit i en styrelse i en intresseförening. Därav tycker jag att jag är lämpad för att kunna axla det här tunga uppdraget. Glöm inte att gå och rösta i kårvalet.